Johanna Gustafsson här. Idag ska vi slå ett lite kortare inspel. Och jag tänkte gå igenom lite vad man ska tänka på innan man slår slaget. Okej, det första är ju att välja klubba. Pinnen vi ska till, det är ungefär 25 meter. Inte så mycket grin att jobba med, så jag väljer min mest vinklade klubba, vilket är en 58-gradare. Jag vill sen bestämma vart jag ska landa bollen. Nu är det ganska blött ute, så den kommer förmodligen skidda lite på grinen. Jag vill landa den kanske 3 meter innan pinnen och sen förhoppningsvis så har den lite spin och stannar. Nu när jag bestämt att jag vill landa bollen så är det dags att slå slaget. Jag vill slå ett lite högre slag in mot den där pinnen. Så det jag försöker göra är att bara lägga bollen ganska mycket i mitten i stansen, lite längre fram för att få den att gå lite högre. Sen bara rotera igenom slag. Så när jag slår ett sånt här slag så försöker jag tänka på att inte vara så lös i handlederna och få så mycket lag, utan bara följa med kroppen och rotera igenom. När jag vill slå det här slaget så står jag lite närmare bollen och lite smalare stans än vanligt. Sen står jag ganska öppet för att kunna rotera igenom lättare med hosten. Det viktigaste när man slår ett sånt här typ av slag tycker jag är att man bestämmer vad man vill göra med bollen. Om man vill slå den högt eller lågt och vart man vill landa framförallt. Så här kan man ju hamna ibland. Och det är inte så kul. Men det finns ett litet knep om hur man kan lättare ta sig ur det här utan att slå en råtopp. Då kan man ställa klubban mer upp på tån. Lättaste sättet att göra det är att gå närmare bollen. Så hamnar man mer upprätt. Så nu hade jag analyserat det här slaget utifrån att det är väldigt blött ute och höstväder. Hade det varit väldigt snabbt och torrt så hade jag kanske valt att slå en 50-gradare och landa på innan green på foregreen och låta den rulla ut till hålet. Så med dessa tips så hoppas jag att ni får det lite enklare ute på banan. Lycka till!